står jag i utställningen Katja of Sweden. Det är en utställning som är producerad av Kulturen i Lund, dit Katja skänkte stora delar av sitt livsverk innan hon gick bort år 2017. Men nu är utställningen här på Sörmlands museum och den står här till slutet av september i år. Katja Geiger var Sveriges första internationellt kända modedesigner och hennes märke Katja of Sweden nådde stora internationella framgångar. Hon hade egen avdelning på varuhus i New York. Hennes kläder prydde omslag på ledande modemagasin och hon hade uppmärksammade modevisningar runt om i Europa. Katja var också den första svenska designern som formgav både kläder och skor. Och Katja gav den moderna kvinnan färgstarka mönster och lättskötta material att känna sig både snygg och bekväm i. Och här i utställningen så ser vi plagg från 60- och 70-talet som var storhetstiden för märket. Men vem var då Katja of Sweden? Jo, hon hette egentligen Karin Hallberg och föddes år 1920 i den skånska bruksorten Ekeby-Skronberga. Och som liten flicka så kallades hon för Katta. Men under åren i New York så blev det Katja eftersom amerikanerna hade svårt att uttala Katta. I New York så träffade hon också filmskaparen och regissören Rod Geiger. Och han kom att bli hennes man och i och med det så fick hon namnet Katja Geiger. När Katja var 9 år gammal så sydde hon sin första klänning. Och senare så flyttade hon till Stockholm och studerade mode på Konstfack och på Beckmans designskola. Och efter det så flyttade hon till New York för att studera mode. Och Katja hon ville göra konfektionsmode och inte haute couture. Konfektionsplagg var någonting som låg långt efter i Sverige vid den tiden. Det här var vid mitten av 1940-talet. Och det var också därför ett medvetet val att åka till New York och inte till Paris. För i USA så hade man kommit långt inom just konfektionsmodet. Och efter studierna, år 1950, så startade hon sitt eget märke Katja of Sweden. Och det blev en stor succé både i USA och i Sverige. Katja of Sweden är förknippat med sköna och bekväma plagg, men också med mycket färg och mönster. Men det finns ju också en stor variation kring hennes kläder. Det är både småmönstrat och stormönstrat och enfärgat och en del mer neutralt. Hon gjorde de flesta av sina mönster själv, men samarbetade också med många formgivare. Som till exempel Sven Fristedt, Annika Blom, Carl Johan De Geer och Maja Isola. Och Katja har lämnat ett stort avtryck på den svenska modehistorien och kan räknas som en pionjär inom svensk mode. Varmt välkomna hit till den här fantastiska och inspirerande utställningen.